So shoot a fucking fish. Oi, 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 oi. Ossian kände sig nästan alltid ledsen. Typ tom. Han kunde inte förklara det mer än så. Men vad spelade det för roll? Det var ändå ingen som frågade hur han mådde. It's a beautiful day. Bra! Maja, du kan titta på Flippa som att hon säger sin svik. Alltså hon pratar lite. Då rullar faktiskt ljudet. Då rullar ljudet. Kameran rullar. Okej. Okay. Låtsas att du läser bara. Är du med? Ja, jag är med. Varsågod. We are who we are. Why don't I be me and you be you? We're spreading color around us. We're lighting up the sky, it's what we do. Ja, här kommer han. Största horungen. Fucking inte hjälpa mig. Du sa du skulle hjälpa mig. Okej, men jag kunde inte. Hon kollade ju på oss. Du bara nojas. Du är en fucking matteprov. Jag måste slugga. Hon kollade ju på oss. Jag kunde inte hjälpa mig. Och sen har du PMS eller? Så jävla tråkig. Frank tyckte att Ossian hade blivit så tråkig på sista tiden. Tyst och sur, utan anledning. Alltså, nej, kom vi drar nu, jag pallar inte med. Han fattade inte varför. Typ som att han blev helt kränkt av minsta lilla grej. Ossian. Vill du inte komma ner och äta med oss, älskling?